den där värsta camper vågen. Ah, ja, precis. Weapons. Fan, det här är ett av de ställena som jag tycker är svåra. Nu är det spelare här dock. Jag såg på Klun. Den låter. Vart är det? Vad fan, var är det någonstans då? Den. Är de bakom där? Ja, de gick in där. In i oss. Jävlar. Jag dödade en. Ja, det är en här. Jag dödade två. Han är hos mig, han är på mig. Han är skadad. Kom, spring. Charge, men det är en kvar. Charge. Charge. Det är en kvar. Jag träffade en gång. Jag fattar.